chickaste outfiten? Alltså jag tänker, det här är också klyschigt nog, men så här, det chickaste är när man känner sig typ cool och sexig och alltså bekväm. Men den här uppladdningen innehöll ju allt. Vi hann piffa, vi hann locka, vi andra på oss Spanx. Lite lättare för oss än för några tjejer. Allt. Människor här och så fint gjort, så det har varit kul. Det är min första gång, så det är kul att få ta del av det. Men jag ser väldigt mycket klänningar och det älskar jag. Så det är, den här galan brukar vara därför jag tycker det är kul att gå. För att folk anstränger sig lite och vågar ta ut svängarna. Det är liksom okej.